Och rakt på så kommer den här kistan att dyka upp. Inte upp och ner, men kista som tur är i alla fall. Utan den är rättvänd. Och nu ska vi använda de här... Ja, vad ska man kalla det för? De här kommer i alla fall att ge oss en skjuts uppåt. Och vi ska börja med den längst till vänster. Så kommer att ta oss upp till en knapp. Om det är en skjortknapp eller en vanlig knapp. Ja, det kan vi fundera på. Det beror liksom på vem man frågar om man... När man ser saker, det är olika för allihopa vad man ser om man tolkar en bild eller något. Så kommer elden runt den där kistan att försvinna. Det är bra att du inte är så glödhet, för då vågar jag inte komma i närheten av dig. Som du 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 du. Vad konstigt det ser ut när man ser liksom skölden i det perspektivet. Det ser ut som man typ har något typ stort blad på ryggen eller någonting här. Om vi talar om blad så ska vi använda oss av en liknande sak för att komma upp till kistan här uppe. Och så självklart glömmer jag, eller jag glömmer, men jag kan passa på redan nu, för nu ser jag ljuset här. Eller den där solen och ja, dels ljuset. Jag ser ljuset! Jonathan! Nangilima! Jag ser ljuset! Ni får ursäkta om min röst också låter lite konstig ibland. Jag har blivit lite bättre, men jag är smått förkyld, så om min röst låter lite konstig så vet ni att det är därför. Men det är gött när man inte behöver använda någon nässpray längre i alla fall för att man ska kunna somna på natten. Så förhoppningsvis så är den helt borta i morgon. I morgonen! Och så ramlar rakt ner i den där fläkten. Förhoppningsvis ska vi inte lägga i den för länge, för då så blir det kallt och då börjar man frysa istället för att få svalka som det är tänkt. Och där gick jag snyggt emellan. In between the sheets. Och för att kunna ta nästa stray fairy. Vi kommer dock att behöva använda de här snabbt igen, så att jag är inte färdig med er fläktar, utan vi har lite unfinished business här. Och det var den här vattengången, eller den här gången som tidigare var fyllt med vatten, som nu har plötsligt dränerats. Fråga mig inte varför. Det är Nintendo Logic, the best kind of logic, som får vatten att försvinna och såna grejer. Också den logiken som gör att, ska jag bara se så att det spelar in här. Fortfarande. Ja, det gör det. Perfekt. Så, och det här var också det rummet där vi var förut med den här handen och grejer. Men jag tänker inte ta i hand med dig. För vi har en policy att vi inte får göra det på grund av svininfluensan. Eller vi, att jag inte får göra det. Det var på min första uppkörning. Jag kom att tänka på det nu när jag såg den där handen. När jag nämnde att inte ta i hand. Så jag var liksom skitnervös innan. Och så precis när jag kom dit och skulle träffa den här inspektören som jag skulle köra upp med, så har vi en small key i den här. Så det första hon säger när jag liksom, vi ska sätta oss i bilen och innan jag ska göra den här säkerhetskontrollen, så säger hon: ja, jag tar inte i hand med dig Isak, för att vi har en policy att vi inte får göra det på grund av svininfluensan. Sen så gick det ju som det gick på den uppkörningen. Och det, jag vill tro, eller kanske var mestadels jag, för att jag fick veta att jag typ inte var tillräckligt uppmärksam och skit, men jag fick liksom en dålig kontakt med henne från första början, och det var det som delvis gjorde att jag kanske inte kände mig så trygg med att köra upp då, eftersom hon ändå inte typ vill ha med mig att göra. Men ja, nu kan vi låsa upp den här dörren i alla fall. Och så har vi kommit in i det här rummet där det droppar lava från taket. Så det är inte riktigt It's raining man. Utan det regnar istället lava i det här rummet. Och varje gång vi ser en sån här, det här är ju precis som den utanför templet, så kan vi också vända på ett rum så att det blir, rummet blir annorlunda i det rum där det finns en sån, i de rummen där det finns en sån helt enkelt. Så jag hoppas att det gick ihop något sån här. Så ska vi vända på det här rummet igen. Så kommer vi att stå, om allting går enligt beräkningarna, så att den inte hamnar utanför. Så den inte kommer hela vägen in riktigt, och då blir det inte så himla bra kanske. Jag är fruktansvärt torr i halsen nu känner jag, så jag ska
Innan jag går in i dörren här så ska jag bara gå och hämta lite mera vatten. Okej, nu är jag tillbaka. Man blir torr i halsen av att sitta och köta och bröta och ge massa ljud ifrån sig ända som man gör när man sitter och pratar. Och det här pusslet här inne tycker jag är det drygaste i hela templet. För vad vi ska göra här är att få det här blocket med den här masken så att han får liksom sitta på kroken och fisken får svälja honom in i hålet som är på den här sidan tror jag faktiskt. Ja, nere i det här hålet. Och till råga på allt med att man försöker typ få lite lugn och ro här och kunna alltså försöka tänka ordentligt så kommer de där finerna där och typ krypa runt och typ försöka hoppa på en. Men då kan det ju gå liksom hoppa höjdhopp eller någonting om ni liksom vill försöka se vem som kan hoppa högst där som ni gör när ni försöker ta er fram. Så finns det två olika sätt som man kan vända på det här rummet. Vi har dels en den här änden och dels en i den andra änden där. Så det blir som en korv nästan som ju har två ändar. Så det fattas bara ett bröd som vi kan lägga den i. Och det skapar vi när vi vänder på den så här. Det här kan ta... Jag är inte den bästa på det här pusslet kan jag säga. Så att om det här tar väldigt lång tid så kommer jag nog att börja klippa. Och gå till frisören lite grann snabbt. Så... Jag experimenterar mig fram här. Om du kunde lämna mig i fred. Varför satte de två fiender i det här rummet? Undrar jag. Jag behöver inte ens din jävla magi för jag har ändå jag har liksom obegränsat redan. So you can kiss my ass. Så borde den hamna i mitten där nu va? Ja, och då så kan vi bara putta över den till andra sidan. Kom igen Link, jag vet att du är starkare än så efter alla timmar du har lagt på gymmet så borde att putta ett litet block vara småpotatis för dig. Eller jag kanske överskattar din förmåga. Du är klen jävel. Frågan är om jag skulle ha låtit den vara där typ i mitten eller något. Det märker vi nu. Okej, lite närmare där, för om jag lyckas vända den åt det hållet då så kommer den att vara närmare. Det märker vi as we go. Jag bara experimenterar lite här. Jag vill inte att, typ, att ni ska behöva genomlida det här allt för länge om det typ går jättelänge utan att jag kommer på det här. Det är lite mer ljus i det här rummet, för det är rätt så mörkt och lummigt i det här rummet får jag ändå säga. Och så kommer den att landa över på den sidan. Perfekt. Det där tog ju inte allt för lång tid för mig att lista ut i alla fall. Så är det bara att putta den rakt ner i hålet här och fylla det. Som man gör med rotfyllning hos tandläkaren. Inget hål längre i den här tanden. Så har vi öppnat den dörren och vi har en fin prison break. Så det var det där... Det här jag var liksom mest nervös för i hela det här templet, att det skulle liksom gå jättesegt som en seg godisrotta. Och gissa vad? Den här blåa gammelsmurfsgubben är tillbaka och han har fått, jag vet inte om vad han har ätit idag som gör att han är så på hugget här. Ska vi se om jag hinner med ett svärdshugg? Jag hade gärna velat ha en hoppattack där men ja, man får vara glad för lilla. Okej, nu hamnar han i... Nej, du skojar med mig. Var hamnar jag nu? Jag trodde jag faktiskt att jag skulle komma tillbaka till början av templet. Jag tänkte inte på att det var ett hål där, men... Man får vara beredd på allt helt enkelt. Jag kan egentligen använda typ bara ljuspilarna på honom eftersom jag har obegränsat med magi här nu så behöver jag inte oroa mig för det. Lite cheap kan man tycka och lite så här billigt och liksom vinna på det sättet. Men vad gör man inte för att det ska gå lite snabbare? Man kallar det ju inte för snabbmat för intet. Så kommer han gå helt bananas och jag kommer se liksom 100 av honom. Så jag vet inte om Link har blivit lite... om någon har lagt något i Links drink här eller om han fick plötsligt en allt för stor kärlek till flaskan. Och nu har jag chansen att få in ett svärdshugg där. Nu borde det inte krävas många slag till här så har gammelsmurfsgubben ätit sin sista sarsaparill här.
Gud vad torr jag är i halsen. Det är ju fan värre än Saharaöknen. Som det dessutom kan vara lika vått i som jag sjunger i min Mega Man-sång. Jag måste nog vara den enda som har gjort en låt på ett tempel, eller inte ett tempel, men en bana i det spelet. Jag kan faktiskt inte komma på någon annan som har gjort det. Dock, även om folk har typ sjungit till andra grejer. Men den kan ni gärna kolla in om ni känner för det. Det är del 4 av min Mega Man 2 Let's Play, så lovar jag att ni kommer få ett gott skratt. Ska vi hooka upp med den här kistan? Om du kan sikta rätt, Link. Har du lämnat siktet på bordet hemma kanske? Så ja, precis på the very top, tip-top, som den glassen. Och så har vi våran 11:e Stray Fairy. Nu börjar jag nästan gå igenom huvudet här om jag har missat någonting, men jag tror inte jag har gjort det. Ja, jag får kolla det sen när jag typ har gjort det viktigaste i det här templet. Nu ska vi i alla fall borra oss ner i den här lilla blomman. I en liten blomma. Och så, ja, jag skiter i att döda honom. Det är bara om man kan skjuta upp på honom. En ovanlig pistol som liksom bara programmerad till att, eller tillverkad för att kunna skjuta rakt upp. Men det kan man göra på de här, för de här vill jag gärna ha bort. Eller om ni vänder ryggen på mig så antar jag väl att ni kan leva då. Här i den här labyrinten, det var det här pusslet som vi var i början av det här templet. Så ska vi hitta en knapp här inne. Och då är det alldeles lättast att ta på sig stenmasken. De här fienderna, de har en sån här symbol på sig, som den utanför templet. Och då kan man använda ljuspilar för att få dem att vända sig upp och ner. Sen gå under dem för att få dem att attackera. Och sen springa undan, så kommer de att spränga upp sig själva. Ja, ursäkta, förlåt för det där. Det var mamma kom in i rummet här. Men i alla fall, så det kan man använda sig av här. Här ska vi spela Elegy of Emptiness, som vi har gjort 100 gånger i det här templet. Jag har dock en känsla av att det är en Stray Fairy som jag har glömt någonstans nu. Men jag kan av någon anledning inte komma på var. Jag får typ gå igenom det senare och typ kolla det. Men nu kan vi i alla fall, om jag har på stenmasken här, den är väldigt bra att ha här. Om ni inte har skaffat den här stenmasken så kommer det här rummet vara lite jobbigare. Och man kommer att få slösa på lite mer magi än om man nu inte har tagit den där mjölken innan. Det måste vara, jag vet inte riktigt vad de har lagt i den här mjölken som gör att det blir sådär obegränsat. Men jag blir i alla fall inte så sprudlande som Link blir när han dricker den och han snurrar runt med tungan för att njuta av det till fullo. Det här spelet har så många implicita dirty grejer i det här spelet. Här ska vi bli Deku Scrub igen. Men innan vi gör det så ska vi skjuta bort dem här, för jag vill inte, ni ska inte fördöda mig. Så jag måste dricka min mjölk, få i mig lite kalcium och vitamin D. Men den där kunde jag bestämt inte få bort. Men man kan visst inte få allt, antar jag. Nu är det blomman. I en liten blomma. I en liten blomma. I en liten blomma. Klättra Mario. Under den hemliga piantabild som ingen riktigt vet om. Här måste man göra en liten mellanlandning, för det kommer inte att vara tillräckligt med fart för att man ska kunna ta sig över hit, utan man måste gå. Man får till och med göra en sån liten, typ en halv U-sväng för att kunna ta sig runt hit. Där vi har sån här blåa skallar. Jag springer förbi er, och där fick de mig så att jag inte kan använda mitt svärd heller, vilket jag kommer att behöva i nästa rum. Så då så måste jag spela Song of Storms. Så att jag får bort den här förbannelsen. Helt otroligt vad lite vatten kan göra. Förutom att det är bra att dricka när man är torr i halsen, så kan man också få bort förbannelsen med det.
Här har vi vår andra miniboss i templet. Massa Zubats och fladdermöss här inne. Hur nu ni kan gilla att vara ute mitt på ljusa dagen när ni normalt sett föredrar grottmörker. Och de kommer att hänga ihop med den här gubben. Som man inte skulle vilja att han kommer hälsade på och knackade på en stör på Halloween här. Här ska vi använda ljuspilarna för att typ få bort de här, eller typ för att få bort fladdermössen och göra att vi får en öppning där och sen hugga honom med svärdet. Och det kommer att vara, nästa fighting kommer bli lite lättare nu när jag har obegränsat med magi, för att man kan liksom bara go wild med pilarna även om jag tar väldigt mycket stryk här nu, nästan som ett strykjärn. Och lika varm blir säkert du när när jag slår dig i magen med svärdet, eftersom rött får man ju ändå se som en färg som symboliserar värme eller blod, det beror på hur man ser det. Jag är väldigt dålig på att göra akrobatiska konster för att komma åt hans kärna, som en fruktkärna ungefär. Det var lite därför jag skaffade, tog en fairy när jag gick in i templet, för att jag är inte särskilt bra på den här bossen, så om jag klantar mig så har jag ändå en fe som kan rädda mig, och där så är han död. Det tog inte så lång tid. Du har en växt på huvudet också. Tänker du så gröna tankar och så miljövänlig så att till och med börja växa ut växter och gröna grejer i huvudet på dig, ja då har det kanske stigit dig lite väl mycket åt huvudet. Där har vi lite hjärtan också som jag hade kunnat ta hjälp av om det hade gått lite värre, så att jag inte hade behövt slösa på mina fel. Men i den här sista kan jag gissa, eller kan jag tro att ni vet vad det är. Det här utseendet på kistan känner vi igen, och vi har våran bossnyckel. Så nu kan vi gå in i...